Välkommen till kursen belysningsteknik. I den här kursen så ska vi börja med att kolla på hur man kopplar en vanlig fasimpulsstyrning. Alltså den mest enklaste typen, hur man kan alltså dimra armaturer. Det är ju så här att den gamla konventionella metoden som vi kände till förr i tiden, vi som har jobbat som elektriker, när det gällde resistiva belastningar, alltså resistiva ljuskällor, armaturer, så är det ju så att det har ju ändrats nu eftersom LED har ju mer och mer tagit över marknadsandelarna. Och det är ju den som är den nya tekniken. Det betyder alltså för att få en LED-armatur att lysa precis som det var med ljusarmaturer, alltså lysrörsarmaturer när det gällde det, eller kompakt lysrör, så krävdes det alltså ett driftdon. Om man ska nu dimra dessa driftdon, nu relaterar jag mer till exempel de nya LED-armaturerna, men det fungerar ju lika bra till lysrörsarmaturer också. Men eftersom de kommer försvinna så kommer jag fokusera mer på LED-armaturer i den här filmen. Då krävs det alltså ett LED-driftdon. Eller som man också brukar kalla det för en LED-driver. Och tittar vi nu på den här donet så krävs det också att den har DALI i sig för att det ska kunna fungera och dimras. Har den inte DALI, är den inte DALI-anpassad i detta don, så går det alltså inte att dimra den. Och vi ska gå in och kolla på den här filmen nu och gå igenom den här filmen och se hur man kan på det billigaste sättet dimra en eller ett antal x antal armaturer, LED-armaturer. Den här tekniken fungerar också ifall det skulle vara så att ni påträffar lysrörsarmaturer, alltså utav den kalibern som har HF-don med DALI-system. Det skulle alltså vara lysrörsarmaturer som är bestyckade med T5-or i så fall. Inte T8-or, därför de har ju en drossel som är induktiv istället. Och det är det som är nyckeln för att kunna klara av att dimra de här armaturerna. Så krävs det alltså att de är bestyckade i sin elektronik med ett DALI-system. Så nu ska vi gå igenom och titta här nu hur man kan göra det på det billigaste, enklaste sättet. Men vi ska också se fördelar och nackdelar med detta system om man bara kör med en vanlig fasimpulsstyrning. Det som är så bra med den här fasimpulsstyrningen med ljusreglering att kunna dimra, det är att den är väldigt enkel i sin helhet. Om vi kollar här nu på ritningen som vi har framför oss här nu, så ser vi ju att det är en vanlig trappbrytare som man behöver. Och för att kunna få den här dimmerfunktionen, alltså att man trycker ner och håller knappen intryckt, så dimras armaturen eller armaturerna, så krävs det alltså att den måste vara återfjädrande. Och det enklaste sättet är att man köper separata fjädrar hos grossisten till exempel. Och så sätter man dit det på undersidan på brytaren. Någonting som är bra att tänka på nu, det är att vi har två stycken utgångar från den här brytaren. Och det är ju en av de här utgångarna som vi kommer använda. Nu är det här ifrån brytare till brytare. Men det som är bra att känna till, det är att när man sätter dit fjädern, så ska den alltså vara så att brytaren i sig själv kommer i normally open funktion. Det betyder alltså att ni har ju två utgångar. Sätter ni den fel så kommer ju brytaren vara i normally close funktion. Ni ska alltså sätta kabeln, montera den i det hålet där det är normally open funktion. Alltså det jag försöker säga, det är att utan i icke-påverkande läge, när ni inte påverkar den här brytaren, så ska det alltså inte vara någon signal som kommer utifrån brytaren. Och hur kan jag göra det? Det enklaste av allt
det är att du tar fram en, till exempel en ohmmätare, din multimeter, och så mäter du mellan ingången på L och utgången på någon av pilarna. Och där ser du där, där du inte har någon kontakt, där är det alltså öppet, va. Det betyder att där du har kontakt, där är det alltså slutet. Det betyder alltså att det är normally closed där. Och det är normally open hålet, eller den pilen som du har normally open på, alltså när du inte påverkar brytare. Det hålet ska du alltså sätta in tråden, kabeln, som kommer gå till själva donet. Och i det här fallet så spelar det ingen roll ifall det skulle vara ett HF-don som är bestyckat med DALI eller en LED-driver-don. Det spelar ingen roll, det är samma princip här. Och då blir det alltså så att den kabeln, den går alltså in på donet på D2. Donet i sig själv har ju alltid konstant ström, alltså donet som sitter i armaturen. Den har ju alltid konstant ström när det är i den här funktionen. Det betyder alltså att man drar alltid fas, neutral och jord till den. På D1 däremot så drar man också in neutral. Där blir det alltså minus. Det betyder alltså att nu har vi en funktion som vi kan alltså tända och släcka och dimra den här armaturen. Eller armaturer, om vi skulle vilja sätta dit flera armaturer. Om man nu skulle få för sig att vilja bygga ett system här nu med en trappfunktion. Det vi kommer ihåg från den här konventionella metoden sen förr. Med en vanlig dimmer som man kunde dimra till exempel olika ljuskällor och armaturer. Så var det ju så att det var ju omöjligt då att göra en trapp. Funktion utav det. Men när det gäller den här funktionen med fasimpulsstyrning så är det otroligt lätt. Och det enda man gör i så fall är att man sätter i en, alltså man sätter bara en brytare efterhand så att det går i parallellt med den förra brytaren och helt plötsligt så har man två brytare. Det här gäller också ifall du skulle vilja implementera i det här systemet en närvarodäckare. Då sätter man den också i parallellt. Alltså som det blir som en serie, men det sitter ju parallellt. Vi ska kolla nu lite också hur man kopplar in det här. Vi har sett därifrån kretssammanhang nu hur man kopplar in, hur det ser ut och hur man gör. Men vi ska se det av ren praktiskt. Hur man gör nu. Och då börjar vi med att titta på själva brytaren i sig själv. Brytaren i sig själv, som vi pratade om förut, skulle alltså kopplas in strömmen. Alltså den bruna kabeln som vi ser här, va? Som går in på fasen. Då får vi alltså in ström i systemet här, va? Och eftersom brytaren hade vi alltså satt en fjäder. Som vi ser här också. Det betyder alltså att den kommer alltid återfjädra. Så fort jag tar bort fingret. Och stannar kvar i den dimmerfunktionen som jag väljer att jag vill ha den i. Tråden. När det gäller den här brytaren. Kan variera från brytare till brytare. Men när det gäller den här brytaren så var den alltså normally open. I icke påverkat läge. Den här brytaren. Ifrån det här hålet. Och där valde jag alltså då att sätta den här kabeln. Skulle vi nu sätta kabeln fel och sätta den i normally close-läget. Så skulle vi alltså få en funktion som inte fungerar. Den skulle inte bli enligt vad vi skulle vilja att det skulle bli. Och då gör vi så nu att den här kabeln som vi hade kopplat i brytaren. Den går alltså upp till kopplingsdosan, va? Ifrån kopplingsdosan så ser vi alltså därifrån att vi har alltså fas, neutral och jord som kommer ifrån centralen. Och fasen går alltså ihop med fasen som gick ner till brytaren, va? Och uppifrån brytaren sen
så kommer det alltså den här impulskabeln, va? Den här svarta kabeln. Och den svarta kabeln kopplar vi vidare sen till en dosa som vi har förlagt upp i taket här. Så att, och därifrån så går, vad heter det, den här svarta kabeln, alltså pluskabeln som vi kallar den för. Den går alltså ner här nu till 2 stycken armaturer. Det behöver inte vara 2 armaturer, det kan ju vara flera också. Men i det här fallet så är det alltså 2 LED-armaturer. Minuskabeln i sig själv, den har vi alltså kopplat ihop med neutral i dosan som sitter i taket. Och här har vi alltså fått en funktion som är att man kan alltså tända och släcka och dimra dessa armaturer. Hur skulle vi då kunna sammanfatta den här filmen här nu då? Jo, vid styrning med faspulskontroll så krävs det alltså ingen regulator eller annan styrdon. Signalen till själva donet erhålls direkt från enkla återfjädrande strömbrytare. Andra tilläggsmoduler behövs alltså inte. Man kan förenklat säga att regulatorn är inbyggd i själva donet om man väljer att tänka så. Till armaturen behövs endast 4 ledare som jag sagt. Direkt en nätspänning, alltså fasen, neutral, en skyddsjord. Och sen måste vi ha en nätspänning, alltså en impuls via brytaren som kommer. Va? Som vi sa så skulle gå till D2. Styrning med faspulskontroll är även ett utmärkt sätt eller system när man vill ha möjlighet att styra en belysningsanläggning från olika platser i rummet som vi såg också. Med det här att man kunde göra med trappfunktionen. Va? Enkelheten är påtaglig. Och just frånvaron av mellaninheter gör att sådan installation blir alltså billig och enkel som vi såg här, va. Det krävdes ju inte mer än en brytare. Eller 2 brytare. Alltså inga speciella brytare i sig själv. Och de här styrknapparna som vi använder är ju alltså vanliga 230 volts brytare med slutande kontakter och impulsfjäder. Som vi såg, eller brytare med returfjäder. Vi kallar det så. Det finns också en sak som vi bör tänka på också. Det är att styrknapparna får inte vara försedda med signallampor. Eftersom det uppstår ju läckströmmar. Och de här kan orsaka alltså fel funktion. När det gäller den här maximala längden för styrledning så är den normalt obegränsad. Tack vare att signalen är ju 230 volt. Den här signalimpulsen. Och samma fas ska användas för såväl styrning som strömförsörjning av armaturen som vi har sett förut också innan. Tack för mig för den här filmen och jag hoppas att ni uppskattar det. Och det kommer komma flera filmer längre fram.